För att gå den här utbildningen eller det här programmet så tror jag att det är viktigt att man känner en stark längtan efter att få gestalta och uttrycka sin musikaliska vision. Och att man känner att man drivs av att få faktiskt bestämma. Och att man har en tro på sig själv och en tro på att det man vill berätta bär. Som student så får man lära sig vad det innebär att vara körledare och utgå från grunden att få en riktigt god slagteknik. Att känna att jag kan gestalta det som jag, det musikaliska resultat som jag vill uppnå. Sen innebär det också mycket kroppsmedvetenhet. Att känna att jag har en avspänd grund så gestiken blir förankrad och känns genuint min egen. You have to do it many times to make it your own. Programmet rymmer många bitar, naturligtvis västerländsk konstmusik, tidig musik, improvisation. Så det finns alla möjligheter att hitta olika nischer. Som student här så finns alla möjligheter att ta tillvara på den kompetens och den forskning, de seminarier och den bildning som huset rymmer. Ta tillvara på den här möjligheten.